Men hur såg de första människorna ut som befolkade Sverige? Det var människor som såg ut ungefär som mig själv, fast med blåa ögon. Alltså, it was black people. Men de hade blåa ögon. Vad tror du? Nej, säger jag. Nej. Jag tror inte det. Du tror absolut inte. För... Nej, hoppas inte det. Wait, vad? Förklaringen är... Det var Wakanda, ställ dig upp! Okej. Okej, kom.